Helvete med solglasögon som inte vill sitta fast. Det blir nog det sista vi gör. Om det så är det sista vi gör. Nej då. Jag gick nämligen vidare till förfinalen i karaoke-SM igår. People suffering from the fiend. People suffering.
Nu då. 1, 2, 3, 4. Keep on running.